Skalman har aldrig talat om vad han gjorde innan han träffade Bamse och Lille Skutt. Här berättar han det. Skalman har gjort många uppfinningar. En del är till för att han ska ha det bekvämt och kunna läsa sina böcker i lugn och ro. Till exempel den självsopande kvasten. Bordet som hämtar frukost. Den tvättande badbaljan. Den självgående skottkärran. Men varför har du så många grejer som kan kasta bort folk? Det är bra. När vargkusinerna hittar på rackartyg. Eller när fixarsorkarna håller på med dumheter. Jo, men varför så många? Man skulle kunna tro att du är rädd för någon. Det är jag kanske. Du? Vem är du rädd för? Ni känner honom inte. Det är från förr. För länge, länge sedan. Du har aldrig berättat om vad du gjorde innan jag och Bamse kom till kullarna. Vill du inte tala om det? Nej. Då ringer mat- och sovklockan. Min bästa uppfinning, den vet när det är så dags. Dags att äta frukt. Typiskt. Nu ska vi äta och inte prata om gamla tråkigheter. På kvällen. Vem kommer så här sent? Jag får knäppa på sökar-tvn och se. Så kom han ändå till sist. Ska jag låta honom falla ner? Eller sparka bort honom? Ingen idé. Om han har kommit ända hit, blir jag inte av med honom så lätt. Så hittade jag dig till slut. Jag har kommit för att hämta den. Jag förstår det. Den farliga pärlan. Jag tappade den för många år sedan. Då är det bäst att du hittar den tills jag kommer nästa gång. Du känner mig. Ja, när kommer du tillbaka? Snart, mycket snart. Malefix tycks inte känna Bamse. För då hade han väl inte gett Skalman chans att tala med sin starke vän. Eller hjälper kanske inte dunderstyrka här. Bra att du också är här, Lille Skutt. Jag vill att ni ska veta det här om något händer mig. För länge sedan bodde jag här i ett gammalt skjul. Jag höll på med uppfinningar redan då. En dag kom en ful hund, eller vad det nu var, med ett brev. Följ med morrhugg om du vill. Om du inte vill, hugga han dig i benet. Malefix, mörka bergens herre. Ett likande förtjusande brev som du själv. Inte mycket att välja på. Gå, jag följer. Men vägen var besvärlig för mig, så jag fick rida på morrhugg. Han kunde tänja ut sig så att han klarade det besvärligaste hinder. Vi måste över en bräcklig hängbro. Om jag överlever det här ska jag uppfinna en inbyggd fallskärm. På andra sidan bet han sönder bron. Hur kommer jag nu tillbaka? Jag fördes in i en borg som bevakades av två bevingade odjur. Och träffade Malefix. Vill du hjälpa mig med en uppfinning? Hur kommer jag härifrån om jag inte vill det? Du kan inte komma härifrån. Då har jag väl inget val då? Nej. Vad ska jag uppfinna? Han tog med mig till en källarhåla utan fönster. Han har många rara kramdjur. Rara namn har också. Här inne sitter stackars käkkrossen. Varför är det synd om honom? Han har en konstig sjukdom. Om sol eller måne eller stjärnor lyser på honom förvandlas han till luft. Mycket konstigt. Du ska uppfinna en medicin mot det. Om jag inte kan?
Du kommer inte härifrån förrän du har gjort det. Jag hade tydligen inget val. Malefix klippte en tuss av käkrossens päls. Den experimenterade jag med. Det var inte lätt. Jag gjorde många blandningar och doppade hårstråna i det. När jag sedan höjde ut dem i dagsljuset blev det till luft. Efter 1862 försök. Titta, det lyckades. Vad är medicinen? Lägg det här kornet i tomatsaft 12 timmar så blir det tillräckligt med medicin för käkrossen. Får jag gå härifrån nu? Nej, ett korn är för lite. Jag vill ha en stor pärla medicin. Varför det? Fråga inte, gör som jag säger. Så jag satte igång att arbeta igen. Om jag hade vetat vad han skulle ha pärlan till. Efter en tid var den färdig. Kom så får du se vad jag ska göra. Jag fick se det hemskaste jag har sett. Under berget fanns en stor sal med tusentals käkrossar. De åt allting, till och med sten som de krossade med sina kraftiga käkar. Det är så hårda att man inte ens kan skjuta dem. Och alla dessa underbara varelser är mina. Jag har tämjt dem, de lyder bara mig. Jaha, och vad ska du göra med sötnosarna? Släppa ut dem. Det ska myllra fram och alla måste lyda mig. Inget kan stoppa dem. Jag ska bli mäktigast i världen! Det är värre att hitta en medicin mot den sjukdomen. Att vilja bestämma över andra. När jag var ung sprang jag ofta. Nästan en gång om året. Jag ryckte till mig pärlan och försökte fly. Dummer! Hängbron är borta! Du kommer inte undan! Jag kom ut ur slottet i alla fall, men jagades av de gräsliga figurer som fanns där. Jag klarade en genom att dra in huvudet i skalet. Men till slut stod jag vid avgrunden. Nu kommer du inte längre. Han kände inte mig, men ni förstår kanske vad jag gjorde. Redan då hade jag det mesta innanför skalet. Också en raket. Så jag klarade mig undan. Sedan har jag haft glädjen att inte träffa Malefix. Inte förrän idag? Nej. Kan du inte hitta på något som slår larm hos Bamse om den där otäckningen kommer tillbaka till dig? Ja, kanske genom telefon. Vad har du gömt pärlan? I mitt skal. Hej, jag går genast hem och konstruerar larmet. Jag spionerade och hörde. Fram med den ur skalet. Aldrig. Jag ska ha den om jag så ska krossa skalet. Han lämnade kvar kartan så vi kan följa efter. Jag vill inte lämna Nina. Och tänk på Minihopp. Och tänk på mig. Och tänk på stackars Skalman som kanske får skalet krossat. Och tänk om alla de hemska käkkrossarna kommer ut. Vi har inte tid att stå här och prata. Vi måste genast iväg. Det tar 12 timmar att göra medicin av pärlan. Vi måste vara där före klockan 8 imorgon bitti. I borgen lyckas Malefix att skaka pärlan ur skalman. Nu lägger jag den i tomatsaft. Om 12 timmar. Hur vet du att det är rätt pärla? Jag har kanske bit ut den. Och då blir alla dina käkrossar förvandlade till luft. Åh nej.
Då hade du inte talat om det, men det var en listig lögn. Eller en listig sanning. Jag vet faktiskt inte. Under tiden har Bamse och Lille Skutt kommit fram till de besvärliga bergen. Vilken tur att det är månsken, annars hade vi inte kunnat klättra här. Där är Malefixborg, vi kanske hinner. Då vet jag vad jag ska göra. Vara rädd, men vad ska du göra? Den här biten är besvärlig. Särskilt för mig som inte kan hoppa. Solen går snart upp, vi har inte lång tid på oss. Nej, men inte lång bit kvar heller. Då upptäcker jag att hängbron inte blivit lagad. Nu klarar vi det inte. Finns det ingen annan väg? Jo, runt den väldiga dalen. Det tar hela dagen. I borgen. 12 timmar nu ska det vara färdig. Jag ska prova på bara en först för att kolla om du har lurat mig. Bamse har en tub dunderhonung i fickan och drar nu upp den gamla hängbron. Från den tar han ett rep som han knyter vid en stor sten. Håll i mig, lille skutt. Så kommer du över. Just då vrålar Malefix av glädje. Den blev inte till luft i solljuset. Pärlmedicinen verkar. Alla ska få av den, mina härliga soldater! Käkkrossarna myllrar ut ur borgen. Åh nej, vi kommer för sent. Hur ska du kunna hejda alla dem? Jag kan inte vara på 1000 ställen samtidigt. Usch, oj fy! Det kryper upp och ner som flugor! Då förvandlas plötsligt käkkrossarna till vackra träd och de svarta bergen blir grönskande och fina. Du lurade mig! Det är inte samma pärla! Jo, men jag har i många år försökt att förändra den. Fast jag visste inte om jag hade lyckats. Inte förrän nu. Dunderladdade Bamse bär nu sina vänner hem den långa vägen runt dalen. Varför förstörde du inte pärlan istället för att ha den kvar? En bra fråga, men jag har inget bra svar. Du kanske var nyfiken på om du kunde förändra den. Kanske. Jag ska tänka igenom saken. Det ska inte jag. Man kan ha roligare. Vänta du bara! Det är inte över! Jag kommer tillbaka! Tro mig!